Min roll, värdshusvärden Thénardier, sjöng bara två låtar. En lätt och en lite svårare. De lär jag mig kvickt, tänkte jag. Sen fick jag hem manus. Men vad fan, är alla mina repliker skrivna på rim? Jag fattade ingenting. Men jag spelade ju för ögonblicket Shakespeare med hans urgamla versmått, så ja, det skrämde mig inte heller. Det var bara att tugga i sig. Allt skulle säkert greja sig så småningom. Jag la lugnt manuset åt sidan. Sen blev vi kallade till repetition och plötsligt förstod jag att jag hade missuppfattat allting. Jag anlände i en t-shirt med Triple and Touch på bröstet och kände mig som bonde söker jobb. Överallt rutinerade musikalartister och duktiga sångare. Här fanns Karin Glenmark och Tommy Körberg och så de där engelsmännen som nyfiket granskade mig när Anders Elias bad oss plocka fram våra manushäften. Jag hade glömt mitt i Göteborg. Ett annat fiskades fram. Jag öppnade det och insåg att jag måste ha fått fel bunt. Sorry Anders, men det är fullt av noter i det här. Ja. Ja, men jag tillhör ju inte orkestern. Jag spelar ju inte något instrument. Alla skrattade åt vad de trodde var ett skämt från en god och glad gubbe från Göteborg. Sen äskade Anders Elias tystnad och slog an första ackordet. Och jag minns att jag tyckte att alla andra var så duktiga och hade så hemskt många låtar att sjunga. Till skillnad från mig som bara hade två. Deras låtar var hemskt långa dessutom. Bara den första tog närmare 20 minuter. Och det var först i detta ögonblick, med en iskall, pinsam och fasansfull insikt, jag för första gången förstod att Les Misérables var ett genomkomponerat stycke. Att allting, även värdshusvärden Thénardiers repliker, ska sjungas. Den panik som steg upp i mitt inre har jag nog aldrig tidigare upplevt. Jag har aldrig känt mig så avslöjad, så avklädd. Jag insåg att det fanns en helvetes massa grejer som jag måste lära mig och att jag annars stod inför den kortaste teaterkarriären genom tiderna.